Ja, projekt Södertälje närodlat kom igång därför att Södertälje kommun och kostenheten hade ett samarbete med ett större projekt som heter Beras Implementation, och det handlade om Östersjöns status och jordbrukets inverkan på det. Och inom det projektet har kostenheten utvecklat ett måltidskoncept som heter Östersjövänlig mat, som har en rad kriterier. Och då visade sig att ett av kriterierna, nämligen att man skulle ha mer närodlat, var ett av de svåraste sakerna att uppnå. Och det var därför man då tillsatte det här projektet som jag leder för att jobba med den frågan. Syftet med projekt Södertälje närodlat var egentligen tre saker. Dels att öka tillgången på närproducerat för lokal konsumtion, alltså både inom kostenheten men också generellt för konsumenter i kommunen. Det andra var att försöka se till att mark som är lämplig för närproduceras utnyttjas på ett bättre sätt. Och det tredje att skapa arbetstillfällen inom landsbygden i Södertälje kommun. Det finns två varugrupper som vi har jobbat särskilt med som har, där det är olika problem så att säga, som skapar svårigheter. Och det ena är kött, där det då visar sig i den förstudie som jag gjorde att det finns gott om kött i kommunen och det skulle egentligen räcka till kostenhetens behov utan vidare. Men svårigheterna ligger i att få tag på det. Och man skulle alltså behöva förändra strukturen i slakteriledet och distributionskanalerna, för att som det är nu är det storskaligt och köttet från vår kommun går in i de stora systemen, där tappar det sin identitet och vi kan inte spåra det längre. Men vi har ändå lyckats nu att få till avtal kring lokalt producerat griskött från Lidagård, och vi köper också viltkött från företaget Det Vilda. Det är inte så stora mängder på någon av dem, men det är ändå en början som vi har fått till. Den andra produktgruppen som är knepig och som också är väldigt viktig, det är grönsakerna. Och där är det inte alls gott om det, utan det är brist på produkter i närområdet som gör att det är svårt att få tag på. Det odlas alldeles för lite här uppe i Mellansverige. Man tycker att klimatet är besvärligt. Och det också finns lite tradition kvar här uppe. Längre tillbaka så har ju Mälardalen varit en stor grönsaksproducent. Men det är det inte längre, utan nu är det Skåne eller importerat som det mesta kommer ifrån. Södertälje kommun och kostenheten här är väldigt framgångsrika, och vi kommer faktiskt att börja jobba med ett EU-projekt nu för att sprida inte bara det här med närproducerat utan hela konceptet kring Östersjövänlig mat, som ju då innehåller fler kriterier. Så det ska vi jobba med nu och berätta om i tre länder. Det kommer att vara i Spanien, Polen och Litauen, och det projektet är precis i startgroparna och jag kommer att då bli involverad i det också nu när Södertälje närodlat är avslutat.